è aperta lettera. Con scenario estano trevlig måndag på dig. Ja, tjena Håkan. Detsamma, säger jag. Ja, det är ganska fint här idag också. Ingen riktig sommarvärme, men det är acceptabelt. Kort då, jag vet inte, de flesta har väl uppmärksammat att vi har ett ganska korkat och just nu ska gå in på det. Otillräckligt system vad det gäller ordningsmakt och rättsväsende och statens agerande i Sverige. Samnytt kallar det en artikel för anarkotyranni, som beskrivs som att när staten och rättsväsendet inte mäktar med den grova brottsligheten, då för att i statistikens namn då, ska vi säga, berättiga sig själva, så slår man ner på lättlösta småsaker istället. Så som då den här kvinnan som fick sitt brännbollsträ beslagtaget, förverkat och drabbades av en kraftig böter på 6 500 kronor plus 800 till Brottsofferfonden. Eftersom hon hade sagt att jag har ett slagträ i bilen för att försvara mig, hade hon skojat. Och det tog man väldigt allvarligt på. Så det är det vi ska prata om idag lite kort. Vad säger du i ärendet då just nu? Ja, men alltså det är ju typiskt va, och när du skickar mina länkar, jag kikar på den också, och det är hårresande från Samnytt där, och ja, alltså jag vet inte, finns det något sämre än en bananrepublik som uttryck va? För i sådana fall skulle jag säga att Sverige går från bananrepublik till någonting som är, jag har inte uppfunnit ordet än, men det kanske kommer. Det här är ju liksom, jag tittade i morse då, jag skummar igenom på nätet då va, ibland, även då mainstream media som Expressen i det här fallet då, som hade ett videoinslag med intervjuar då, en före detta då får man säga då polis som precis har sagt upp sig och blivit brandman som heter Andreas Ek. Och det var, han tog ju bladet från munnen hyfsat bra. Han kanske inte använde sådana ord som jag gör, som bananrepublik och liknande va, utan att han nöjer sig med att säga att ja, det fungerar mindre bra. Det är alltså ett mer politiskt korrekt uttryck, ska man kunna säga. Men han har jobbat 16 år som polis, och 2015 var han den första då, den sista omorganisationen större. Det var väl Eliasson tror jag som låg bakom den. Ja, så har det bara gått ut för va. Och dessutom fattas det mycket folk. Men han berättar ju då bland annat det här, att när han, sista 3 åren berättar han att då jobbar han som kriminaltekniker, alltså med de uppgifterna, och inte ute på gator och torg med sina batonger. Han sa ju då att han kom tillbaka efter några månader och skulle kolla upp ett brott. Va? Man får ju titta på den här länken egentligen, eller den här på Expressens sida, vad han egentligen sa. Va? Men ungefär så var det, att då visade det sig hur det gick med brottet. Och det var typ ett lite grövre brott än att man hade ett sånt här brännbollsträ i baksätet. Va? Typ våldtäkt eller mord eller liknande. Jag kommer inte ihåg vad det var för brott. Men då visade det sig att de har inte ens påbörjat utredningen efter flera månader. Det var åtminstone 3 månader skulle jag påstå. Och då liksom, och det här läggs på hög, och det är inte vanliga brott som läggs på hög, utan det är grova brott som läggs på hög. Riktigt grova brott va. Och jag menar, hittills i år är vi väl uppe i 32 stycken, det man kallar för av en märkliga anledning skjutningar. Skjutningar låter i min värld ungefär som att man är på tivoli, och sen får man ett gevär med 6 skott i, så skjuter man va. För mig är det mordförsök, en skjutning. Men skitsamma. Det 32, och vid årets slut kommer det alltså bli ungefär 60-70 så att säga mordförsök med skjutvapen. Det här är ju grova brott, och de läggs på hög, inklusive alla våldtäkt och våldtäktsförsök. Men vad gör man då? Man har ju statistik att presentera va. Vi har ju Brottsförebyggande rådet i Sverige va, med Snacki-Nicki, nej, Sarnacki eller vad han heter. Sarnecki. Ja, Sarnecki som presenterar då
på lämpligt sätt då, med lämpliga frågor då från mainstream media då, va, för de perfekta frågorna som man redan har förberett svaren på. Och även då sådana som Morgan Johansson som har då fått ett misstroende mot sig sist här nu. Men de är formulerade på ett sådant sätt och de har förberett sig väl. Och de lägger svaren på ett sådant sätt som att det låter som att Sverige aldrig varit fredligare. Det har aldrig varit så tryggt att bo i Sverige. Och kriminaliteten var mycket högre på 1900-talet. Och skjutningar och liknande. Va? Det här är ju bedrägeriet mot folket. Och folket som tror på det här, där ligger ett självbedrägeri, ska jag säga istället. I själva verket så handlar det om de flesta som har lite förstånd kvar och intelligens förstår ju att det är bullshit. Men de kan sitta kvar och ljuga folket rätt upp i ansiktet. Men det är ändå, vad gör man då hos polisen för att, och andra myndigheter kanske också, för att förbättra statistiken? Jo, man lagför då vanligt svenskt folk, va, för att kasta en fimp eller att ha i det här fallet då, som du är redo från Sandnytt, den här artikeln som har utmärkt, att man har ett trä, ett sån här jävla, inte baseballträ utan det var ett brännbollsträ i baksätet. Och spela brännboll då, men frågan. Och den som körde bilen, en kvinna, sa ju som att jag har det för att försvara mig, va. Och det var ett lagför då. Och då har ju de i statistiken att de har liksom så att säga De har avslöjat ett brott och så har man lagfört den och sen är det avslutat, va, på bara 10 minuter, va. Och det är det här, och då finns det statistiken där med uppklarade procent av brott. Jag tycker det är så jävla pinsamt. Jag förstår att den här Andreas Ek slutar vid polisen, va. Det här är nog huvudorsaken att han skäms helt enkelt över att tvingas. Och sen, för talar man om demonstrationer i Stockholm, va, där poliser med gasmask ger sig på äldre kvinnor med rullator och skyfflar in dem i piketbussar som de har, alltså, vad fan. Ja. Jo, jag har sett just den saken med egna ögon ett flertal gånger när jag har deltagit i såna här fredliga små marscher och annat. Men det är lite ironiskt också, som man ju kommer fram till i den här Samhällsnytt-artikeln, som vi kanske till och med ska lägga länken till den så att folk kan läsa den. Det finns även en länk i den artikeln till en video med Kent Ekeroth där han talar om just det här begreppet anarkotyrani, va? Så det är värd att titta på, så vi lägger väl länken i alla fall. Men en sak som ju är lite ironisk där, det är ju, ja, ett brännbollsträ då. Jag har en hockeyklubba i min bil som jag är för slarvig för att flytta någon annanstans. Så den kanske jag måste ta bort, för den går ju att slå folk med. Och vad händer om jag har ett tennisracket i bilen och är på väg till att spela tennis? Eller golfklubbor, de är ju ett dödligt vapen, va? Speciellt en sån här metalwood driver, va? Om du svingar den mot huvudet på någon så kan du ju åstadkomma rätt stor skada. Så summa summarum är att svensk rättsväsende vill förbjuda alla som sportar med någon form av racket. Ja, och jag tänkte på Bornholm, om vi hade samma polistillämpning av lagen och tolkning av lagen då, så känner jag så att jag brukar åka längs landsvägarna här, de här småvägarna på Bornholm, för det är inte så stort Bornholm. Står ofta sådana här små kurar ute i vägen där man säljer då saker från hemmet, och det är bönder ibland, va. Och det kan vara växter och sådär i krukor och det kan vara honung och så vidare. Men vissa årstider så är det vedsäckar som man köper på stormarknader på ungefär, ja, det är typ 10 kilo ved. Men ett vedklabbe, att ha det, och tänk om jag har 20 vedklabbar i bakluckan. Då skulle det in, alltså en sån kan man ju verkligen slå ihjäl en människa med. Då skulle det också vara straffbart. I konsekvensens namn, i den konsekvensen, förstår du vad jag menar? Alltså det här är så att man på fullt allvar kan säga att jag är polis. Men har man tagit av sig sin kalanka, man ska säga I'm just joking. Men vad fan, på allvar gör det här. Ja, och en av de här sakerna som åklagaren tyckte talade för att döma den här kvinnan med brännbollsträtt, det var just det han hade liksom lite på skämt sagt att det här är jag använder det här om det kommer någon buse, va, eller något liknande hade hon sagt, va. Och det spann ju åklagaren på och tyckte att det bara det är ju
skäl för att döma henne till de här ganska grova böterna. Det är helt otroligt. Men än värre måste jag säga, tycker jag, är den här fruktansvärda lagen hets mot folkgrupp. Va? Och i den här samhällsnyttsvideon så visar han en kriminell rappare som mordhotar öppet i en video som är publicerad. Mordhotar alla vita. Och säger, de ska vi ta koll på, vi ska döda alla vita. Vi ska ta över. Och han är naturligtvis av en annan kulör än du och jag. Och det renderar inte till någonting. Men Agda 79 som blev lite förfärad över moskén som skrek ut från minareten och tyckte det var dumt på Facebook. Blir åtalad och dömd i HMF. Va? Det är helt otroligt galet. Och dessutom så finns det en prioriterande dom i Lunds tingsrätt som statuerar att eftersom svenskar inte kan räknas som folkgrupp så gäller inte HMF-lagen mot svenskar. Det var ju då en rappare i Lund som hade velat döda alla svenskar, va? Uttryckligen i en melodi eller vad man ska säga. Jag förstår ju de som säger liksom då, som hävdar då, som såklart har utav alla mainstream media och många andra fått på sig en foliehatt som de har tryckt ner över huvudet och satt liksom spännband runt i princip. Sverige är ett experimentland för så att säga diverse då, typ globalister också, va. Funkar att göra i Sverige, va? Det är första testen. Och sannolikheten att ska funka i Sverige oavsett vilken vansinnig idé man har, det är ganska stor. För att det alltså folkets ska man säga, vakenhet då, gentemot övergrepp från myndigheterna, den är ganska medioker, minst sagt, anser jag i alla fall. Jag tror många med mig tycker likadant, men tyvärr så är det en majoritet av befolkningen som tycker att det är väl jättebra att man haffar Agda 87, som hon har ju faktiskt sagt någonting som skulle kunna vara stötande för någon annan. Sen när man är på bakgården och våldtar då och mördar 7 andra personer, va, det är normaliserat på något sätt. Jag vet inte, jag tycker det känns så. Det är en tydlig trend, tycker jag, att det är så illa det är. Och vi har ju på många sätt och i många andra sammanhang också uppmärksammat lite rättsröta och annat, va? Hur det har blivit politiskt styrt inom åklagarväsende och domstolsväsende och advokatkåren inte minst. Va? Den är politiserad, tyvärr. Och det är ju, vi har ju det här exemplet från sådana tingsrätt där man, en nämnd person skulle döma i princip efter sharia-lagar. Nu var ju det en centerpartist givetvis, så att, och det blev ju inte så. Utan det blev... Nej, men där har man ju en brokig blandning utav då, så att säga, islamister och pedofiler och liknande var i det partiet. Va? Så att, det är ju inte förvånande att det just inom Centerpartiet var dök upp en sån då som förmodligen har lotsats in då via då Centerpartiet, vet jag då. Nu kommer från ämnet lite grann, va? Men det är så här det funkar, va? Det är det här som folk måste se mönstret, försöka se mönstret och förstå att Sverige är inte ett globalistiskt mönsterland utan det är ett globalistiskt experimentland för hur man kan tyrannisera folket och känna att de ändå är lyckliga över att bli tyranniserade. Ja. Så. Nej, men det är en jättebra poäng du har där, och det är väl så också att ja, jag är väldigt, väldigt oroad över den gemena allmängiltigheten som verkar råda bland en stor del av de svenskar som fortfarande finns i Sverige. Och den andelen minskar ju hela tiden dessutom. Ja, ja, men nöjer vi oss där. Det var, och så sen, jag lägger länken faktiskt. Och om man klickar på den länken så kommer det en kort artikel. Den är inte speciellt lång. Den är en halv A4 ungefär. Och sen längst ner så finns det en länk till en video då med Kent Ekeroth där han går in djupare på, och jag tar exempel, det här är bra, att ta exempel på vad han pratar om med just den narkotyranin i Sverige. Så den rekommenderas varmt av oss.
Man scrollar ner helt enkelt artikeln. Ja, den ligger längst ner. Klicka här står det om du vill se videon. Så att, du behöver ju naturligtvis inte göra det, men gärna. Den är 8 minuter ungefär. Det är så här ser ut, va? Och tycker man då att Sverige, jag vill ha kvar mitt fridfulla, vackra land med dalahästar, midsommarstång och sen riktigt praktfylla på midsommar, va? Ja, men då ska man inte titta på det här, utan låt illusionen leva vidare istället. Och glöm den här som du och jag tycker utmärkta artikeln då på, från Samnytt. Utan lev i din villfarelse och din bubbla, säger jag då till andra. Ja, du kanske mår lite bättre då. Ja, mår framförallt bättre. Va? Vem vill inte må bra? Ja, visst. Det får bli dagens slutord på dagens lunchklubb. Så ber vi att få återkomma. Tusen tack för er som tittar. Det är flera tusen som ser på det här varje gång vi gör någonting. Så det är jättekul. Tack alla tittare. Och tack Öystein än en gång. Tack. Tack Håkan. Det är åt.